och välkomna till våran podd Mindfulness Your Own Business som Heidi och jag har tillsammans. Och vår podd handlar ju om det spirituella, det andliga, saker man inte kan ta på, det magiska. Och idag är väldigt speciellt, vi är på en annan lokal just nu. Vi är hos Leverick i Borås. Och vi har då blivit inbjudna av Anders Bertilsson, vilket är jätteroligt. Och lika fantastiskt är att vi har med oss en gäst, en fantastisk människa som Heidi och jag är jätteinspirerade av, som heter Susanne Björklund. Och hon ska få presentera sig mycket mer själv också, men ja, välkommen Susanne. Välkommen. Ja, tack så mycket. Jag kan också, jag måste bara säga, alltså det var liksom när vi fick veta att vi kunde få intervjua dig på vår podd. Jag var så taggad igår kväll att det var som julafton. Jag bara, jag har så mycket frågor. Så det är så spännande att du är här, så tack så jättemycket. Jätteroligt verkligen. Mm. Ja. Ja, och vi tänkte då börja lite så enkelt bara att du får berätta lite om dig själv. Ge liksom ett slags nuläge. Mm. Ett nuläge? Ja. Vad jag gör just nu? Ja. Ja, just nu är jag mycket mitt i allting. Jag och Niklas gör ju mycket tillsammans. Så vi får omkring på en turné just nu. Där tanken är egentligen att kunna vara tillgängliga för alla. Så vi försöker ta oss egentligen genom hela Sverige. Vi började då i Malmö och vi kommer faktiskt ta oss ända upp till Kiruna. Så mest för att vi vill kunna känna att ja, alla ska ha möjlighet att kunna vara där. Liksom. Ja. Eftersom vi huvudsakligen håller till i södra Sverige. Men ja, det är ju ett avlångt land så vi vill hinna med det också. Och det är mycket fokus också på videos. Vi har börjat med livesändningar som är väldigt trevligt. Man kan bara vara med och man kan ställa frågor. Och då känns det väldigt relevant. För att det är en utmaning vad man ska prata om. Och det finns vissa gemensamma nämnare som människor vill ha hjälp med. Så då kan man fokusera på dem. Och man ser med den här kontakten också vad är viktigast att prata om. Så jag är väldigt tacksam för alla frågor för att då känns det lättast för mig att besvara dem. Mm. Så egentligen brukar jag tänkte nästan när jag kom till jorden att bara sätta mig på en stol någonstans så kan jag svara på frågor. Mm. Så är jag nöjd. Det känns som det bästa sättet jag kan hjälpa till på. Mm. Ja. Ah. Så full fart. Ah, gud, ja. Och då, precis som du sa här nu då, när du kom till jorden. Så du minns ju alltså när du kom till jorden. Vilket jag tycker är så fascinerande och många tycker. Kan du berätta din resa lite där, vad du gjorde före du kom till jorden och hur det kommer sig att du kom hit och processen där? Ja, innan så kan man säga var jag på liknande uppdrag. Inte någonting som är exakt som det som händer här, men alla platser man går ner till har saker gemensamt. Att det är någonting som behöver återföras till balans. Och när man går ner till en plats så får man egentligen en förklaring vad som kommer hända där. Vad du personligen kommer uppleva, hur du kan använda din egen kreativa kraft för att hjälpa till. Så att ingen plats är sig likt och det går väl inte egentligen att göra så mycket jämförelser heller. Mm. När man kommer ner på en plats så är det som att komma ner i en annan dimension. Så när jag fick se den här platsen så presenterades det för mig att jag kunde se mänskligheten, alltså de som bodde där. Och sen deras medvetande förståelse. Och sen så förklarar de att det kommer gå från det till att de kommer vakna upp. Så det kommer vara som nästan som en slags science fiction upplevelse. En väldigt onaturlig men väldigt häftig upplevelse för befolkningen på denna plats. Och det känns väldigt lätt uppifrån när man kollar från det perspektivet att hjälpa till. För det är liksom, men hur har de fått det där om bakfoten? Då hoppar jag bara ner, lite så känns det. Och sen så berättar jag hur det är. Och jag är också väldigt säker på att många innan de väljer att komma ner hit känner samma sak. Det känns väldigt lätt uppifrån. Och uppifrån så kan du heller inte känna in den smärta och den tyngd som finns här. För du känner inte av sådana negativa tankar och känslor från ett högre perspektiv. Så därför är det väldigt lätt att vara när allting är väldigt bra att se att okej, jag kommer fixa det här. Och sen så hoppar man ner och liksom många andra så möter man utmaningar. Mm.
Men där uppifrån så tänkte jag, ja, jag vill absolut göra det här. Jag vill vara med genom den genomgången. Och sen så beslutar man det och sen blir det lite konstigt. Man tänkte säga förlora medvetandet, men man ska gå ner från en dimension till en annan. Så man långsamt börjar vakna upp på den plats man ska till. Och sen som jag har sagt ungefär, när den fysiska hjärnan är på plats i en kropp, då började jag ta ner alla detaljer för uppdraget. Och då visste jag ju att det hade funnits uppdrag där man har glömt. Eller där man har kommit ner och tänkt att allting är så självklart. Men jag tänkte, det ska jag inte göra om. Så jag var väldigt noggrann med att faktiskt upprepa alla detaljer för mig. Så att allting skulle vara klart. Men det har alltid varit klart. Så det var egentligen inga problem. Men med samma när jag kom ner så insåg jag ju då vidden av varför människan hade fastnat. Vad det var hon inte förstod jämfört med det man kan se uppifrån. Mm. Så att jag, precis som jag misstänker många andra, jag trodde det skulle gå väldigt enkelt. Och när jag kom ner så frågade jag också, vad är mina resurser? Hur lång tid kommer det här ta? För jag hade mer tänkt att jag går ner och så fixar jag det, så går jag tillbaka igen. För jag ämnar ju inte stanna här. Och sen förstod jag att det skulle ta väldigt lång tid. Alltså det skulle ta lång tid upplevelsemässigt. Mm. För tid som så finns inte, men det skulle kännas på ett visst sätt. Och jag fick se hur allting skulle kännas också när jag var liten. Hur hela processen skulle gå till. Och det kändes också väldigt jobbigt. För då kom just den här utmaningen man skulle möta. Så fast jag vet vägen upp så har jag ändå tragglat mig igenom alla steg igen. Så jag vet precis hur allting känns. Det är inte så att jag bara har dansat på rosor och haft det jättelätt. Utan jag måste gå igenom samma känslor och utmaningar som alla andra. Och jag måste applicera min förståelse på det. Jag har också liknat den här platsen med ett slags städjobb. Det vill säga att uppifrån ditt högre perspektiv, där är allting klart, där är allting fred och harmoniskt. Och så kommer man hit ner och börjar slåss i stort sett. Var kommer de här negativa känslorna från? Även många som kommer ner upplever ju att jag vet att jag står för fred och harmoni, så varför har jag de här känslorna jag har? Jo, för att när man kommer ner så går man ner i ett städjobb. Så att uppifrån så ser du från ditt perspektiv, men när du går ner här, då ser du egentligen det från smutsens perspektiv. Så du börjar liksom städa inifrån. Så det är liksom smutsen och motståndet som protesterar. Så du måste get it out of your system. Mm. Så att det är därför jag säger, bejaka dig själv, bara lev. För till slut så kommer du att välja fred. Men du är inte där än. Och den här smutsen är det vi behöver förstå och arbeta oss igenom. Mm. Så men allting som pågår på jorden handlar bara om för människan att vakna upp. Hon är just nu bortkopplad från sig själv. Och det är därför allting är så snurrigt som det är här. Men jag brukar säga att ingenting här är ju som det verkar. För att när jag kom ner hit så såg jag och fick tag förståelsen att människan försöker lösa allting genom sina internationella organisationer. FN som ska ha fred och allt det där. Och då tänkte jag okej, men då går jag upp till toppen och sen så pratar jag med människorna därifrån. Så att de förstår att det ni gör nu är inte så bra och kärleksfullt. Och så hade jag min resa i militären och det internationella, och det är en historia i sig när jag förstod att det var andra ställen där skon klämde. Mm. Ja, ni kanske vill ställa mer frågor. Jag pratar bara på. Mm. Ja, men då tänker jag så att, att det inte når fram på det sättet, det är för att människor inte har jobbat med sig själva. Så du når inte fram till dessa höga personer liksom. Det är ingen skillnad på dem och andra människor. Men det är inte människor som styr över den här planeten. Utan det är egentligen en slags manipulativ kraft. Och människan behöver skydda sig själv genom att säga nej. Mm. För att allting som människor gör nu är saker som de går med på att göra. För att de tror att de tjänar på det. Så det är ingen utomstående kraft som kan tvinga en människa att göra någonting. Utan allting måste de fås att göra genom sin egen fria vilja. Mm. Och det är därför så många som har kommit ner och försökt hjälpa människor. Alltid har hjälpt dem med samma sak. Känn dig själv, kom i kontakt med dig själv. Och tro inte på lögnerna, bli inte manipulerad. Mm. Man kan kalla denna kraft för djävulen eller vad man än vill. Fall inte för dess manipulation. För det kommer med glitter och glamour. Men den kraften i sig hånar egentligen människorna över att de är så lättköpta som de är. Pengar eller resurser, glitter och glamour, fåfänga, status, ha en högre hatt än någon annan betyder ingenting. Och det är krafter som jävlas, vet ju det. Och när man vaknar upp till sig själv så vet man också det.
Men människan har blivit fast i ett tillstånd där hon tror att det är någon slags lösning. Och så är hon olycklig och vet inte varför. Och det är där det som är problemet. Jag upptäckte när jag var i de internationella organisationerna och myndigheterna. Det är att det är inte människor som ligger bakom det här. Och det är ingen människa som skulle tjäna på dit jorden är på väg nu heller. Det finns ingen som tjänar på det. Alla människor vill bli lyckliga. Men den här vägen är inte på väg åt något lyckligt. Det är en antilivskraft. Som egentligen bara vill ta bort allting det som är livet. Allting det som är biologiskt liv. Så nej. Alla som styr och ställer åt fel väg, det är sådana som har blivit köpta på ett eller annat sätt. Och det är den sorgliga sanningen. Ja, och jag tänker, för jag har kollat på lite dina videor och så. Och så har jag ju också under flera år nu, men hört och i den spirituella communityn, eller vad man ska säga, den här ascension process som det heter på engelska. Jag glömmer vad det heter på svenska, men... uppstigningsprocessen, ja, som kallar. Och just vad vet du om den, och liksom, det är kopplat med det här mörka som är på gång nu och så, och vad är det vi kan förvänta oss, liksom, vad är det folket kan förvänta sig och sådana saker? Ja, man kan se att ljuset separeras från mörkret, och det är det som händer på slutet av en cykel. Så när jag kom ner hit så visade de att det kom bli mörkare och mörkare på utsidan. Och jag kom ju ändå och växte upp här på 80-talet. Och då tyckte jag att det var mörkt och jobbigt. Men jämför jag nu med 80-talet, då var ju 80-talet världens fest i jämförelse. Det var färg, dans och musik, kreativt, kärlek. Det fanns fortfarande underbara saker. Men sen så blev det mörkare. Och när det blir mörkare på utsidan så blir det ljusare på insidan. Så man kan säga att på 80-talet så var det grå färg. För vitt och svart var fortfarande blandat. Men sen så separeras ljuset från det gråa. Och då blir det gråa mörkare och mörkare och svartare och svartare. Det är därför vi kan kolla på världen nu och tycka att den är mörk och satanisk. Och vi undrar varför märker inte någon någonting. Jag gjorde ju en video om Eurovision. Varför jag ville visa hur absurt det har blivit. Det, där i den showen det fanns ingenting de visade som var vid liv. Och jag misstänkte att det skulle vara så. De kommer inte visa några levande träd. Jag kommer bara visa döda saker. Så det fanns döda förvrängda träd. Det var svart och rött. Det var liksom skymning. Aldrig någon gryning. Inte ljus. Ingen kärlek. Utan demoniska saker. Och låttexterna var utbytta. För förr så sjöng man alltid om kärlek och världsfred. Nu fanns det inga sådana låtar. Nej. Till och med balladlåtarna. När jag översatte dem verkade handla om att jag har sålt min själ och så vidare. Gud kommer aldrig förlåta mig. Jag var så chockad när jag översatte texterna. Men tänkte jag okej. Okay, det är där vi är nu. Mm. Och de som är i det, de märker inte själv. För att det känns, människan vänjer sig väldigt fort i det tillstånd hon är i. När jag kom ner till jorden så förstod jag inte hur man orkade vara här en enda dag. Det var jättejobbigt, men man vänjer sig med att må dåligt. Man resonerar till den energi man har runt om sig. Men för de som vaknar upp när ljuset separeras från mörkret, så vi som vaknar upp tycker ju, hur kan de inte reagera på det som är på utsidan? Det är fruktansvärt, förstår du inte? Nej, det gör de inte. För de är fortfarande fast i den energin. Och när de, om de skulle vakna upp, då kommer de extrahera sig själv därifrån. Och då blir det bara klarare och klarare för dem hur knäpp utsidan är i stort sett. Så det vi ser ner mot slutet är att utsidan kommer bli mörkare och mörkare. Medan fler och fler människor vaknar upp. Och det innebär också att de som vaknar upp, de har släppt mycket av denna så kallade egostruktur. Det vill säga dina falska uppfattningar om dig själv. Och det gör att det är mycket lättare för människor att umgås igen, att ha kärlek till varandra igen. Så all form av community-skapande kommer gå mycket enklare. Förr var det ju så mycket tjafs och bråk mellan människor. Men nu kommer de komma överens på ett helt annat sätt. Och det är en väldigt naturlig process. Så den här uppvaknande processen är ju egentligen inte den som är konstig. Det är egentligen, det är livsvägen så att säga. Men det är de andra utanför i samhället. Det är de som lämnar oss. För det är de som går antilivsvägen. Som inte hänger med på samma tåg. Ja. Och det här är du en fråga lite. Ja, jag har en till fråga då om den processen. Är ju då, för jag hörde att du sa när du och Niklas pratade i en video om de kommande åren som var jätteintressant tyckte jag. Om du sa att det skulle hända rätt så snabbt. Liksom, det här med att vissa kom till liksom en ny dimension eller vad det nu var. Jag minns inte exakt vad du sa. Men, och de som inte har vaknat stannar kvar. Eller åker till något nytt och så.
Är det så det kommer hända liksom, eller liksom att det händer fort? För det är också det jag har hört från andra håll, att det kommer hända fort. Ja, alltså tid är egentligen i relation till ens egen medvetande förståelse. Mm. För att den tid vi har här är relaterad till den del av medvetandet vi använder. Så när väl poletten faller ner och förståelsen kommer, så kan det gå väldigt, väldigt snabbt. För det finns ingen anledning att dra ut på det. Processen är egentligen bara till för att alla ska få chans att göra sina val. När det är klart så behövs inte den här platsen längre. Mm. Så att det är det jag försökte säga med att allting är rekvisita. Det är bara ett test. Ja. Så att om vissa tänker, men vad händer om jag hamnar i en omöjlig situation? Finns inga omöjliga situationer? De är relevanta utifrån ditt test. Det handlar för dig om att se, vad är det du värderar? Så det kan gå väldigt, väldigt snabbt. När 2020 kom så meddelade de till mig att det här var sista steget. Och jag trodde ju som sagt att allting skulle varit över. Ja, typ för 2 år sedan. Sen hade inte jag tänkt vara kvar längre. Jag tänkte stanna exakt till övergången är klar. Och sen vill jag dra vidare. Ja. Vilket jag sagt. Och de har tillfrågat, ja, men vill du vara kvar på återuppbyggnadsfasen? Och återuppbyggnadsfasen är alltså den fas då allting egentligen då är över vad gäller motstånd. Människor har gjort sina val och man börjar bygga upp den värld som är vad människan skulle gjort från början om hon var kopplad till sig själv, kopplad till livet, kopplad till Gud. Mm. Så den fasen närmar sig väldigt snabbt och allting det här skulle ju hända i och med min livstid. Och därför jag kom ner nu. Och jag trodde att det skulle gått nästan ännu snabbare. Så för mig så var det nästan så att det haltar behind så att säga. Mm. Men det de visar om åren, som sagt, 2020 var året som allting skulle stanna upp för alla. Så att de skulle få tid att tänka efter. 2021 är året alla måste bekänna sin sanna färg. Det betyder att man kan inte längre vara neutral. Speciellt i Sverige är det ett väldigt populärt ord. Man kanske har haft sina åsikter och tankar, men man har hållit det för sig själv på sin arbetsplats och i sin familj. Men det kommer man inte kunna göra. I och med 2021 så kommer man bli tvungen helt enkelt att visa sin sanna färg. Och 2022 så kommer det bli mer communityskapande, och det har att göra med att synkroniciteten också kommer att öka. Så man kommer att hamna exakt där man ska vara nu i den fas man har gått över till. Och många pusselbitar läggs på plats väldigt snabbt. Och just synkronicitet är väldigt intressant. För det kommer också göra saker med hur vi uppfattar tid. Just nu har vi en idé om hur lång tid det tar att manifestera någonting. Men 2022 så kommer vi se att det accelererar väldigt fort. Det blir väldigt mycket så vi tänker, oj, händer det här? Händer det här? På grund av synkronicitetshändelser. Och 2023 så har de visat att det blir mer hjälp med teknologi och liknande. Från de som har höjt energierna. Så det har de visat kommer bli mer hjälp i alla communities som har bildats. Och det kan nog ske på olika sätt. För de har visat teknologi och kommunikation. Och jag vet också att, som sagt, det jag väntat på sen jag kom ner hit. Skeppen kommer komma närmare och närmare nu mot slutet. Så jag tror att det kommer bli mycket mer samverkan med grupperna där uppe också nu. Äntligen. Och 2024 har de visat en slags internationell lag mellan alla communities och gemenskaper som har vaknat upp överallt på hela jorden. Så då är det meningen att alla som har vaknat upp även har kontakt med varandra i alla länder. För det händer överallt just nu. Mm. Och sen har jag inte sett mer, eller de har inte visat mer. Så att det är det vi har framför oss. Och jag tror som sagt inte att det är så lång tid kvar av processen. För ju mer absurt det blir på utsidan, desto mer snabbare måste beslutsprocesserna gå. Människorna får sin chans att välja. Mm. Så tacksamt nog så tror jag inte att det är så lång tid kvar. Jag kollar mest på hur långt det är kvar för testet för alla att vakna upp. Och om jag, då ser jag det här att om allting hade varit över nu idag, så att vi hade skapat vår egen safe haven och det här landet hade vi fredag tid kan alla som vaknat upp gå. Då hade vi inte vaknat upp. Då hade vi byggt upp samma sak där med de bekvämligheter vi har och vi hade fortfarande varit fast här. Och det är inte meningen. Meningen är att alla ska vakna upp och förstå vad som har ett egentligt värde. Så därför så måste det pressas lite mer för att människor ska vakna upp helt enkelt. Så det är det jag väntar på när jag kollar nu på den här processen. Okay. Mm. Så vad heter det? Så när det, alla vaknar upp och det blir mjukare och det blir trevligare. Så vad heter, vi kommer fortfarande behålla vår jord. Kommer den kunna återhämta sig på det sättet utifrån det vi har gjort mot den? Och så här, kommer vi fortfarande befinna oss här eller? Ja, vi är inte på någon speciell plats just nu. Den här platsen är inte verklig som så. Okay. Så att det spelar ingen roll vad man gör på den här platsen. För att den här platsen finns egentligen inte. Jag beskrev den som tredje subnivån till en mardrömsnivå. Så att
Ingen av de närliggande nivåerna är faktiskt verkliga i den bemärkelsen. Och det kan vara svårt att ta till sig, för man kanske säger, men det här är ju jätteverkligt. Ja, det känns ju verkligt. Det är liksom meningen att det ska kännas verkligt. Men verkligheten kan man först komma i kontakt med när man är i harmoni med sig själv, if that makes sense. Mm. Så just nu kan ingen riktigt se verkligheten, för man är inte kopplad till sig själv. Så därför säger jag på riktigt, det här är rekvisita. Mm. Och det som spelar roll i dina handlingar, det är din intention i varje handling. Det är inte handlingarna i sig. Det är faktiskt din intention, och du kan inte fejka din intention. Och det är där som man mäter, och det är också den bedömningen man gör. Om man har trauma att läka från tidigare liv, det man kollar på då, det var de känslor och tankar man hade mot livet. Ingenting annat. Så att det är liksom där fokuset är. Så den här jorden i sig är inte i fara. Jag har också haft jättesvårt att se på alla plågsamma saker som görs mot livet. Men man får tänka att nej, det är inte som det verkar. För att om du ser en hemsk handling, någon är dum mot ett djur eller mot en annan människa, det händer inte egentligen lika mycket som i den människans egen verklighet. Det visar snarare den människans relation till livet. Det är det handlingen visar, men livet i sig är inte hotat. Det är lite som att om ett monster kommer inspringande, då får du fortfarande stanna upp tag och tänka att den har armar och ben och ögon och näsa eller någon form av system. Och livet är helt i harmoni och bär uppe dess kropp. För att en kropp ska bäras upp och kunna fungera och hitta på hyss, så bärs den upp av liv som är helt i harmoni. Så att resten av handlingarna som dessa varelser gör mot varandra är en läroprocess. Men livet i sig är aldrig hotat. Precis som att den här planeten i sig är inte hotad, eller den här platsen. Så det är rätt skönt att höra liksom att det liksom inte är helt... Eller för många känner ju att det är kört, vi är långt gånger. Alltså, jag tänker mer och lika också. Eller vi tänker mer, ser det positiva och att vi liksom ser fram emot det här. Liksom, jag är supertaggad för Ascension Process. I flera år har jag känt att det ska bli så kul liksom. Och roligt att sprida budskap och sånt. Men jag hade en fråga gällande... Du sa att du pratade med dem där uppe. Kan du förklara vilka det är och hur du kommunicerar med dem? Ja, alltså det är medvetandet. Ditt medvetande är livet. Om jag kollar in i mig själv, eller när jag bara är. Jag har svårt med det här insidan och utsidan. Och det här är en väldigt dualistisk plats som har ett inre och ett yttre och är vaken och sover. Jag har redan sagt att för mig känns det väldigt knäppt och förhålla sig till. Så att när jag kollar, jag vet inte, när jag bara är, så känner jag av trådarna till alla de jag känner av där uppe. Och om jag behöver få kontakt med någon som känns långt bort, så följer jag bara den vibrationsspåret tills jag når fram till det. Och sen så får jag tillbaka intryck, och sen så kan jag ta tillbaka det hit. Så det är nästan som att du har en telefonkontakt. Ibland känns den nära, ibland känns den längre bort. Och sen så måste jag kunna få in det till den här fysiska medvetandet här nere. Så jag har fått göra många saker med mig själv för att kunna ha en bra kontakt. Och de har också hjälpt mig med det. Så att ibland är det ansträngande från båda sidor. Ibland är det, som sagt, är det väldigt lätt. Så att det är alla möjliga olika grupper. Dels så har vi grupperna som arbetar närmast med att hjälpa jorden. Men jag har ju, tänkte jag säga, nära och kära på andra platser som jag också reser till för att få stöd i det jag gör här. Så det är mer än en grupp. Eller någon specifik åt något håll. Det är väldigt stort. Lite som att du själv skulle sträcka dig åt din familj och alla som du känner här. Det är ett komplext nätverk. Det är inte bara en sak. Så att, och hela universum är uppbyggt av relationer. Det är liksom grundstenen för allting. Det är grundstenen för fysikens lagar. Så att det är enklast att säga jag har kontakt med dem där uppe eller whatever. Men man kan lika gärna säga att peka inåt. Mm. För att det är där kopplingen är. Så vissa som bara går ut och ska spana efter UFO:n, det är en väldigt konstig och knäpp grej, för att det är liksom inte så det är. Du får kontakt med det inifrån. Du är det. Ditt sinne öppnas. Du är universum. Det är det som är skillnad på att vara vaken eller sova. När man sover är man som en liten box och man tar bara in det de fysiska ögonen ser här. Men det är det som man håller på att vakna upp från. Det är så roligt att du nämner UFO:n där, för jag är så besviken att jag inte sett ett UFO än.
Jag vill så himla gärna se ett UFO och jag har inte sett det än. Och jag är precis som du sa där, ja, jag tittar upp och jag bara, var är du? Kom igen då. Ser ingenting. Jag kanske måste titta inåt då lite mer. Det är det enda som spelar någon roll. Alltså, det spelar ingen roll vad du ser på utsidan överhuvudtaget. För du kan ju ändå inte hänga på det. Mm. Du måste ju bara hänga på det genom att bli det. Och du kan bara bli det genom att göra de valen inom dig. Ingenting handlar om vad du ser. Det handlar inte ens om vad du vet. Det handlar om vad du vill. Det är så du vaknar upp. Genom hjärtat, vad du vill. Och det är därför också många ställer frågor från fel vinkel. För att varje fråga handlar om, vad är det du värderar? Vad är det du egentligen menar? Vad är det du egentligen tycker? Det är det som spelar någon roll, din intention. Så vissa människor, de går omkring och säger till exempel, jag är ensam. Och förstår inte att det de gör är själviskt. För att du säger att du är ensam, som att du väntar på att någon ska ge dig kärlek. Men varför är det inte du som ger kärlek? För ger du kärlek så kommer du också ha kärlek. Mm. Men om du är en tiggare vad gäller kärlek så kommer du tigga hela ditt liv. För att livet är en relation. Du måste koppla dig till livet. Du måste vara i tacksamhet och kärlek till livet för att kunna känna någonting tillbaka. Så jag brukar säga, alltid likna det med sagor. Tänk på hur Snövit är och tänk på hur häxan är. Var inte häxan. Så kolla aldrig på något på utsidan utan sjung för dig själv. Alltså Snövit approachen är en väldigt bra grej. Du ska aldrig tänka på något på utsidan. Du ska vara lycklig och glad i dig själv. Och inse vad det är som gör dig lycklig och glad i dig själv. Du ska vara medveten om dig själv. Det är det som är nyckeln till allt. Mm. Ja, får jag bara ställa en till fråga om just UFO:n? Men vet du att, hur det ser ut med det? Kommer det komma mer UFO:n som tar kontakt nu på jorden? Och, för det är ju mycket prat om det. Kommer de vara mer synliga och ta kontakt mer nu ju närmare i den här processen som vi är? Ja, jag upplever att det kommer bli mer presence och närvaro 2023. Men som sagt, det är ju någonting man kan ha kontakt med hela tiden. Det är helt upp till en själv. Alltså, det är dina kompisar och vänner. Det är egentligen bara att ta kontakt med det. Men inte genom att kolla utanför dig själv utan att vara i dig själv. Mm. För att problemet är att allting som där den sfären som de finns, det är i ditt större medvetande. Så att om du fortfarande är kvar i ditt mindre medvetande så kan du aldrig se det som något annat än ett yttre fenomen. Du kan aldrig någonsin komma i närheten av det. Du kan aldrig möta det. Så att det finns ingen annan lösning. Människor måste vakna upp. Mm. För att då försvinner den här dualismen och den här konstiga uppfattningen om verkligheten. Därför är det så, därför många frågor som människor ställer blir jätteknäppa för att de ställs inte från ett korrekt perspektiv. Det finns inget svar på de frågor människor ställer ibland. Så man bara sitter där och tänker, hur ska man förklara det här? Men ja, alltså it will make sense när man börjar vakna upp. Då kommer det bli mer begripligt. Ja, jag var bara nyfiken också. Du pratade innan om när du... I tidigare liv eller uppdrag du har haft så hade du lite mer resurser eller en annan verktygslåda. Jag var bara nyfiken på vad det var för verktygslåda eller resurser du hade då. Man kan se att man använder sitt medvetande och du kan liksom din kropp. Här har man ju en kropp som inte är egentligen kopplad till dig. Alltså du är inte på samma nivå som din kropp. Nej. Så i ditt medvetande kan du fantisera alla möjliga saker och tänka det ena och det andra. Men din kropp lyder inte. Så om du säger, nu skulle jag vilja flyga till min vän här borta. Så lyder inte din kropp. Nej. Så din kropp utgör en direkt begränsning till de sakerna som du vill ha gjort här. På andra ställen så är det inte så. Din kropp är en förlängning av dig själv. Det är samma sak. Så att här finns det en enorm begränsning. Så när jag pratar om vad är mina resurser, då vill jag egentligen kunna bruka det jag i mitt sinne vet att jag vet. Jag vill bara få ut det på en gång. Så allting här är extremt begränsat i sin fulla kapacitet. Då kan man göra allting det du drömmer om att göra. Det är likadant med språket här. Om ni någon gång upplever att ni har jättemycket ni skulle vilja förmedla och berätta till någon. Men det är så frustrerande för du kan bara använda dina ord genom kommunikation. Och du kan bara hoppas där att din kompis förstår vad du menar. Och ändå så tänker du så... analyserar och tänker, nej du fattar inte vad jag menar. Alltså nu har jag försökt förklara men du fattar inte. Tänk om du bara kunde förmedla det på en gång. Direkt i ditt hjärta liksom bara puff på en gång. Lite så är det.
Men om man börjar känna då den här kommunikationsirritationen som du säger, som jag kan känna igen i, att man vill liksom, eller att man vill kunna redan ha alla de här resurserna, men man blir frustrerad, man står nästan liksom och tänker att det borde, alltså jag vill ju det här och det borde, men det går inte. Om man har kommit till det, har man börjat vakna upp då? För jag känner igen lite det här att jag börjar, att man börjar dra sig undan mer och liksom lever i någon slags liten, vad ska man säga, man tror sig nästan att man ska börja liksom bli ett med naturen, bli ett med allting. Att jag skulle faktiskt lika gärna kunna lyfta här och flyga iväg nu. Eller känner mig som en liten älva i skogen, som jag säger till Heidi, en skogsälva. Jag vill verkligen det så otroligt mycket. Och det gjorde man ju som barn kanske, men inte som vuxen. Men jag börjar känna att det känns som det är någonting som håller på att suddas ut. Men jag kan inte förklara vad det är. Nej, men visst, och det här är ju liksom att man hela tiden går tillbaka till sin lägsta del som man behöver städa klart. Ja. Så då och då så kommer vi i kontakt med liksom de energierna som redan är på plats i oss själva. Och där är allting väldigt självklart, där är allting på ett visst sätt. Och sen så blir vi nästan besvikna när vi känner att vi kommer tillbaka till den lägre grejen igen. Ja. Där vi inte känner samma fantastiskhet. Men vi går alltid ner till vår lägsta del, för det är den vi behöver rensa ut. Vi går alltid ner till dumdelen. Så här när man är här nere så känner man ofta den här väldigt märkliga dualistiska känslan av att en del av dig känns mycket mer kopplad till universum. Mm. Känner att du inte hör hemma här. Känner att du ska ha andra förmågor. Och sen har vi den lägre delen som är helt fast här. Som lever av det som finns här nere. Och där, du har också en del av dig som du känner kan vara kopplad till många tidigare liv här. Som har karma med sig. Och du är allt detta. Mm. Och tid fungerar ju som sagt inte så som vi tänker att det gör. Det är inte så att du började från början och sen har du gått hit. För att om det vore så, då hade du varit på en plats. Mm. Du hade inte hoppat mellan en förståelse av att jag kommer inte härifrån och sen sjunkit ner till det andra. Utan istället är det så att du kommer hit i det här livet. En högre del av dig möter upp den del av dig som egentligen har levt många liv innan här. Och har sina erfarenheter. Och sen så försöker du integrera allting och städa klart det förflutna. Du behöver inte hålla kvar det förflutna. Du kan egentligen bli av med det på en gång. Men du behöver göra så att det känns rätt. Du behöver nå den förståelsen och du behöver förlösa det. Mm. Så att därför så har du alla de här olika uppfattningarna i det. Och man kan bli frustrerad. Man vill bara att det ska vara klart. Och därför så brukar jag alltid uppmuntra alla att bejaka dig själv. Mm. Gå in i de känslorna du fortfarande har i ditt system som hindrar dig från att gå vidare. Lev dem fullt ut, förstå dem och förlös dem. Det finns inget snabbare sätt. Mm. Det går inte att försöka trycka undan dem. De kommer att fortsätta pocka på tills de är förlösta, tills du har en förståelse. Mm. Shadow work. Ja, för det har vi verkligen upplevt själv, eller liksom hos mig och andra. Att man kan stöta på saker som man trodde man hade läkt. Liksom. Och så händer det igen. Och så blir man så... Man går in i en jätte... Man liksom gråter ihjäl sig. Och så bara, men jag har ju redan läkt det här. Men det är väl att man går ännu djupare. Liksom, och riktigt liksom kommer till kärnan av det. Och antar ja, det är mycket tidigare liv och liknande saker. Så man kommer inte ihåg händelsen i sig. Mm. Men det kan vara gammal smärta som kommer upp till ytan och förlöses. Så man kan absolut få gråtattacker och saker som sköljer över en. För att en del av dig har då nått den här förståelsen och då kommer de gamla minnena i kapp och vill egentligen ha del av den här förståelsen och förlösas också. Mm. Ja, superintressant. Jag har en fråga gällande drömmar. Och då, för jag vet att du sa att när du var liten och så somnade du, så vaknade du. När du sov. Så det var liksom, kom du tillbaks till ditt det högre perspektivet, liksom åkte du tillbaks till Gud eller vad man ska säga? Eller? Ja, alltså jag har flängt omkring ganska mycket där uppe så att jag har väldigt många hem. Ja. Det är som sagt, var är mina föräldrar? De närmaste föräldrar jag har, det är vad jag kallar för mina fosterföräldrar, så att jag känner mig verkligen som ett barn av universum. Jag, både och. Jag åkte dels tillbaka till mitt skepp som jag kom ifrån. Jag åkte tillbaka till nära och kära för att jag ville ha lite tröst. För det var lite jobbigt här nere.
Men jag försökte också hitta en lösning för den här platsen. Så jag försökte gå till de närmsta dimensionerna mellan väggarna här. Och öppna upp portaler för att få in lite mer hjälp och resurser. Mm. Men som sagt, det gick inte. Det gick att färdas överallt mellan alla ställen. Men det gick sen. Sen är det som en stor barriär när man ska hit. Så allting som jag bar med mig, tänkte jag säga symboliskt sett härifrån, var jag tvungen att lämna kvar på andra sidan. Mm. Så det var bara man själv i den form av vad som kunde passera in till den här dimensionen. Och sen då vakna upp i sin kropp, vilket var egentligen att vakna upp i fängelset, att vakna upp i mardrömmen. Så jag upplevde ju en lång tid att det här var mardrömmen. Och varenda gång man gick och la sig så var man ju fri igen. Mm. För då kunde du ju komma till resten av ditt medvetande här ute. Mm. Där var du fri. Och sen så vaknar man upp i det här begränsade. Mm. Därför jag frågade, är du säker på att det inte finns några stationer eller har ni en centralstation på jorden? Jag gjorde ju allting för att bygga mina portaler. Jag var helt frenetisk med det på alla sätt och vis. Men det gick ju inte. Mm. Ja, det hade varit underbart att ha det. Men för jag funderar lite på med astralresor och klardrömmar och sånt. Vart man hamnar då? För personligen så vet jag att jag åker iväg ibland. Men det är inte så trevliga ställen jag alltid landar på. Och då vet jag inte om det är jag som hittar på eller om det är liksom andra dimensioner och så hamnar jag där av någon anledning. Och det känns inte som att jag får välja det själv. Är det liksom, hur funkar det när man är i den där mitt emellan liksom? Ja, alltså man kan ju resa på lite precis som man vill. Mm. Jag skulle säga att alla ställen du hamnar i är ju ställen som finns. De är ju inte mindre verkliga än den här platsen. Nej. Okay. Så de finns ju i allra högsta grad. Mm. Så att sen är hur mycket man styr det. Ja, till viss mån är det du som fattar alla besluten. Det är aldrig någon som kan tvinga in dig någonstans. Det är alltså, det går emot lagen. Då blir det oftast då en intervention. Det är då man kan få hjälp av änglar och liknande. Om det är någon som bryter mot lagen. Så där har man oftast naturligt beskydd. Så att egentligen så väljer man ju alla ställen man ska till. Sen kommer medvetandemässigt här när du vaknar upp. Så vet du inte dina anledningar. Men andra delar av dig har ju saker som de dras till och vill förlösa. Och speciellt när det är, just när man inte kommer åt var allting liksom sitter fast. Var du har trauma. Så tenderar man ju att åka dit och man återupplever trauma på olika sätt. Det finns ställen där allting bara går i en loop, en evig loop kring någonting som någon ångrar och inte kan släppa taget om. Det är därför det är så himla viktigt med den här förlåtelseprocessen. Mm. För när du väl har förlåtit vad det än är som sitter fast, då är du fri. Och jag har sagt gång på gång också, när man känner sig attackerad av någonting. Säg bara, jag är förlåten. Jag är oskyldig. Jag är förlåten. För att det är ens egna skuld som tenderar att dra in en i så kallade faror. Som gör att man drar sig in i attacker och otrevligheter. För att man har fortfarande någonting där som man inte har förlåtit. Mm. Och man behöver, så fort man har gjort det, då är du fri. Då är du egentligen odödlig. Du kan inte längre uppleva det här obehaget. Det här obehaget sitter alltid fast med en gammal rädsla. Eller någon knut. Så det är någonting man kan arbeta med att förlösa i sitt vakna tillstånd. Mm. Så kommer man se att man inte heller kommer hamna i de där mer obehagliga då, astrala världarna. Mm. Som man annars upplever. Då har jag en fråga, för jag tycker också att det är jättespännande. Heidi och jag har ju poddat kring drömmar och sånt här innan och så. Och jag är ju en sån som sen barn drömt jättemycket. Mycket hemskheter och även haft kommunikation. Och som du sa, att jag har stoppat och sagt att liksom, Gud ser dig, och då har det liksom backat och det har varit mycket som man har haft någon slags kommunikation. Men nu den sista tiden, och jag vill säga även till Heidi liksom, att jag har jobbat ganska mycket med mig själv, personlig utveckling och så här coach, och mycket, mycket jobbat på grund i djupet. Jag drömmer inte så mycket längre och jag blir väldigt, väldigt förvånad. Vad handlar det om? Liksom? För att nu tänker jag ju, är det klar sikt nu då? Så skulle jag ju vilja liksom åstadkomma saker i drömmarna istället. Så jag bara undrar varför det är så tomt. Liksom? För innan har jag också... Nej, alltså just nu så är det ju fullt ös på det som ska rensas ut här. Så att just nu i den här tiden har vi inte tid med de så kallade andliga sakerna som man förr har kallat det. Men det är inte mer andligt än det här. Det är också en jätteknäpp grej. Det finns...
Ja, apropå fördomar och stereotyper så finns det en hel del fördomar och stereotyper om vad andligt är, så kan jag säga. Mm. Så är det mer andligt att meditera än att gräva i trädgården? Nej, det är det inte. Mm. Yeah. Så att nu är det mindre fokus på drömvärlden, det är mindre fokus på de vanliga så kallade andliga grejerna man brukar vara kopplad till, utan fokus just nu är på att göra allting på det fysiska planet, för det är det här vi behöver släppa taget om. Och jag har sagt det att det som var lätt att släppa taget om, det har vi släppt taget om. Men nu är det svåraste kvar. Mm. Och det är därför jag säger att om vi nu skulle vara, ah, men de onda krafterna är besegrade och allting är bra. Och då skulle vi tjoa och tjimma och så skulle vi gå tillbaka till allting precis som det var innan. Mm. Och då vaknar vi inte upp, för det är den här platsen vi behöver vakna upp från. Så nu måste vi göra upp med den här platsen. Så just nu har du fått sånt här fokus på det som är här. Mm. Det andra finns det helt enkelt inte tid med nu. Det är inte relevant just nu. Så det skulle jag säga är den främsta anledningen till varför du inte upplever att just drömvärlden är så aktiv nu. För det skulle ta mycket av din fokus och energi och tid. Skulle du tänka på det mycket? Mm. Jag drömmer, det kan jag relatera till. Jag drömmer hela tiden. Heidi har fått mina bekymmer också. Ja. Nej, det är otroligt spännande. Ja. Jag tänker en intressant fråga till lyssnarna är ju det här lite, vad händer när vi dör? För att jag tror att det är mycket rädsla kring döden, eller jättemycket rädsla. Det märker man ju nu på jorden. Alltså folk är ju bara så rädda hela tiden liksom. Och det känns som en dödsrädsla de har. Och det är så här, men... Ja, det är egentligen en livsrädsla de har. För det finns ingen död. Och om det är någon upplevelse som är knäpp så är att födas till en plats. Inte att lämna en plats. Lämna en plats är... svinenkelt tänkte jag säga. Men att komma till en plats är det som är traumatiskt och jobbigt. Så har man fötts hit, då är det värsta över. Resten är enkelt att hantera. Så nej, för det första så finns det ingen död. Man behöver få bort det ur sinnet. Det är det som jag sa när jag kom hit också. Att människan är vaken och sen så blir hon trött och så går hon och lägger sig. Det är precis samma sak och så vaknar hon upp igen. Så om man bara kan acceptera att det känns så för att du är en dualitet. Att du lever och sen dör och du är vaken och du sover. Om du är vaken hela tiden så här. Mm. Så upplever du bara att du hoppar från ställe till ställe. Du upplever ingen död. En död skulle innebära att någonting dör. Du slutar existera. Vilket du inte gör. Du är precis du själv. Du kan bara tänka så här och sen plopp. Du får en kula i huvudet tänkte jag säga. Och det är precis som att händer någonting nu. Du kommer se din kropp briefly ligga där och tänkte, jaha. Men det är som sagt en symbol av dig på den här platsen. Och sen så fortsätter du. Så det är absolut inte dramatiskt. Men det människor är rädd för med döden här. Det är att de vet inte vad som händer. Nej. De är rädda för att ta och blunda här. Och de vet inte vad som händer. Så det är inte döden de är rädda för. De är rädda för livet. De är rädda för vem de är. Vilket är något helt annat. Om du blundar just nu kan du inbilla dig att det är massor med monster som kanske finns där. För att men du ser dem inte, att de kommer mot dig. Det är en slags, allt du är rädda för är okända. Det är en rädsla för dig själv. Mm. Så det är det som är grejen. Så när människor lever sina liv här så är det oftast egentligen bara en livsflykt. Det är som att de försöker undvika att prata om vad som händer sen. Och det som händer sen, det är det tillstånd du borde vara jämt. Du borde vara odödlig. Och existera jämt. Istället är de rädda för att passera den tröskeln. Och man försöker distrahera sig med saker här. Jo, men jag kanske... Mina barn är en förlängning av mig. Eller jag har massor med fysiska resurser här. Så jag känner mig rik. Eller vad man än försöker säga. Eller försöker att jag måste göra så mycket jag kan innan jag åldras. Och man får en slags panik över att för sen är allting kört. Mm. Så att man får en konstig inställning till livet. Som leder till ångest. För du kan inte leva om du lever i rädsla. Du får en ångest i livet som gör att du känner också att du inte lever. Och då skapas den här ångesten. Du kan inte bejaka dig själv fullt ut för du håller dig själv tillbaka. Du kan inte ta risker, du kan inte leva. Men om man kunde se bortom den tröskeln, då hade man bara sagt tjoho och kört. Så att det är liksom det människor behöver komma in i. Gå in i dig själv, är du verkligen rädd för döden? Eller är du rädd för vad som händer när du passerar den där tröskeln och vad du möter? Mm. Ja. Det hörde jag också häromdagen från en nära döden upplevelse person som också sa det att man blir, precis som du sa nu, att man är, de är inte rädda för döden, de är rädda för att leva. Det var så intressant att du sa det också. Så. Ja, det är härligt tufft. Och det är något så många som reflekterar över, vänta nu, jag föddes ju hit, vad gjorde jag innan det? Mm. Alltså det borde finnas en reflektion att du har gjort ett konstigt steg över den här tröskeln en gång redan i ditt liv, så att säga. Ja. Eller hur?
Du har gått in i ett rum och du går ut i ett annat. Ja. Jag funderar på, men den nedstigningen eller som du gjorde, liksom, var det konstigt för dina du kallar dem fosterföräldrar, så, men hur gick det för dem liksom? Men när du började liksom kunna där vid 4-5 års ålder, när du började kunna kommunicera där och... Alltså, jag kommunicerade ju innan hela tiden, om vi pratar om mina föräldrar i det här livet. Ja, jag menar i det här livet. Mina fosterföräldrar, utan det är en grupp där uppe jag kallar mina fosterföräldrar. Okej, okay, förlåt. Ja. Mina föräldrar här, så fort jag kom ner och kunde kommunicera, då sa jag att ni vet att ni är mina bästa vänner och allt det där, men jag kan inte se på er som föräldrar. För jag kände att det här skulle bli awkward, för jag såg ju relationen alla hade till varandra. Ja. Men grejen är det att ingen människa borde ju se sina föräldrar som en auktoritet, eller borde se någon ledare som en auktoritet. Det finns inte så. Alla är vänner med varandra. Mm. Och det är den relationen vi behöver etablera. Jag har sagt det också. Barn som kommer hit, alla som kommer hit är barn. Men barn tror ju inte på auktoriteter. Den enda anledningen varför ett barn följer sina föräldrar eller följer en lärare är för att göra dem glada. Mm. Så att det är liksom för att göra dig glad mamma, för att göra dig glad pappa, för att göra dig glad fröken. Och sen så förväntar sig, de är så glada och lyckliga, men att de andra reagerar likadant till dem. Mm. Och efter ett tag så märker de att okej, det är bara jag som måste ge kärlek här, men det är okej, då gör jag det. Alltså att man lyder och man följer för att det gör dig glad, inte för att man ser det som att man måste lyda någon, för att det är en kommando på något sätt. Mm. Så, men jag har aldrig haft problem med någonting av detta, jag har aldrig köpt auktoriteter. Jag har behandlat människor lika utifrån hur de beter sig. För mig spelar ingen roll vad man säger sig ha för titel eller blodsband. Ingenting av det har någonsin spelat någon roll. Men många tänker ju så här, men det måste ju varit konstigt för dig att komma ner hit när du var så annorlunda. Absolut inte. För det första så är jag van med sådana här uppdrag. Jag är van att jag egentligen kan stöta på precis vad som helst när jag går ner på jobbet. Det är jag inte orolig för. Och jag visste också att jag skulle bli tvungen att komma hit ner och behöva förklara och hjälpa alla jag såg. Ja, just det. Så att det var jag helt beredd på. Det har jag aldrig haft problem med. Jag har inte känt att det är jag som är utanför. Jag har ju känt att det är de andra som är utanför. Och jag har försökt sprungit så mycket jag kan och hjälpt till så mycket jag kan. Mm. Det är ungefär det. Men jag har aldrig varit bekymrad om mina vägnar. Att jag skulle skilt mig mycket. Det har jag absolut inte. Jag har alltid kunnat sagt precis vad jag vill. Och jag måste säga att fast man borde tycka att människor borde bli chockade över det, så har de inte varit det. De flesta har bara varit tacksamma. Ah. Ja, för jag tänkte precis fråga just det med dina föräldrar. Hur de, vad de sa när du sa en sån sak. För det är ju väldigt ovanligt att ett barn säger så. Och är liksom öppen och kommer ihåg allting. Och liksom, hur reagerade de på din... Min mamma, hon tog det ju bra. För att hon ser ju själv att hon inte är härifrån. Så hon hade åtminstone sån förståelse. Även om hon inte såg allting som jag såg och förstod inte allting som jag kom ner med, så accepterade hon och förstod att man kunde komma från olika platser. Så mammor som förstår det, de brukar ofta räkna med att de ska få speciella barn också, har jag uppmärksammat. Så de brukar ju verkligen uppmuntra också sina barn och se dem som änglabarn och allt det där. Så hon förstod ju det också. Att när jag sa till henne varifrån jag kände henne sedan innan, så kunde jag se i henne att det reflekterades i henne. Och hon förstod vad jag menade. Och det gjorde mig väldigt glad. Ja, vad för man skönt. Kommer hit med så mycket kärlek. Och man ser så mycket längre än det här begränsade. Så jag kunde ju se hennes tidigare uppdrag. Och jag förklarade också att det här var sista gången vi skulle göra ett gemensamt uppdrag. För den här gången. Så jag var ganska ledsen över det. Det är en stor del av min process här. Tidigare liv och massor med sådana processer. Jag såg också min pappa. Vilken roll han hade, för han egentligen är militär. Han tror inte på någonting. Det är rödluvan och vargen, allting. Alla de här sagorna. Men jag såg ju att han hade varit i ett liv där han var inblandad i bland annat en sak då som ledde till avrättandet av mitt team då. Bland annat också min mamma. Jag var på en sida av dörren och jag bankade på en dörr och sa, gör det inte, tänk till. Och hjälp vad läskig bilden blir här i bakgrunden, ser jag nu. Okej, pixelstrul. Var inte alarmerande. Vi ser fortfarande likadana ut som gör. Nej, men jag bankade på en dörr. Och det var då pappa i det livet. Han var inte min pappa i det livet. Han var också någon slags militär auktoritetsperson. Och han stängde dörren framför näsan. Och det var någon slags rättssal. Och de avrättade hela mitt dåvarande team. Där min mamma också då var med.
Och efter det så hade han sagt att han vill göra rätt för sig, och det är det man vill. Det är ingen som tvingar ner en och säger att du har karma, utan det som händer är helt enkelt att man själv vill göra rätt för sig. Så han sa att han skulle hjälpa och stötta min mamma då, i det liv som kom, i allt. Så när jag såg mina föräldrar och jag såg honom, då visste jag att han skulle vara där för min mamma i hela livet. Och de har ju varit tillsammans då, hela sitt liv. Mm. Och det har varit precis så, han har hjälpt henne med allt. Mm. Helt lojalt. Så där ser man, så att då kände jag liksom att han kommer ju inte heller, tänkte jag säga, ställa till något problem, men han kom hit för att hjälpa. Så även varför skulle han annars ens vara med min mamma? Jag brukade skratta åt det så mycket, för att hon hade sin tro och han trodde på någonting. Ändå ställer han upp med allt och stöttar henne i allting hon gör. Så ja. Kärlek. Nej, alltså det är inte något problematiskt när man förstår. Det går ganska lätt med folk när man kollar istället för att döma, bara kollar och förstår. Mm. Då fattar man varför, och då är inte saker så himla konstiga. Ja. Ja, gud vad skönt. Men har det då hjälpt dig också att du har kunnat, ganska hjälpt ganska mycket då, att när du möter människor så kan du se lite vad de har gjort tidigare? Är det fler personer så som du i ditt möte som du ser så? Fler människor jag mött som kan se samma sak. Eller när jag tänker att du, när du i ditt möte med människor, kan du då se liksom om de har, om de tillhör det här teamet liksom? Sen tidigare. Ja, alltså jag kallade team när jag kom ner hit. Det var egentligen en slags samlingsnamn för alla som kom ner hit för att hjälpa i den här processen. Och jag inser att det är väldigt mycket människor. Sen är det ju vissa jag står närmare, som det är meningen att jag ska göra vissa saker med. Men även de människorna man möter som briefly är man ju kopplade till. Man är som kopplade till olika led. Mm. Lite som att om det kommer ner en energi så kanaliseras den ut i flera led. Mm. Och sen så är det massor med olika kombinationer som skapar en helhet som jobbar ihop. Men det de sa då, det är att mot slutet så kommer alla träffas. Och det är exakt det som har hänt. Jag har aldrig sett så mycket nätverkande och gemenskap som jag har sett nu. Så nu är det ju som att livet har blivit mycket rikare. Så att det känns verkligen som att jag bara det här året har stött på många gamla nära och kära. Och det är jag väldigt tacksam för. Mm, gud vad härligt. Mm. Ah, coolt. Jättekult. Men jag bara kikar på klockan där. För vi vill inte hålla dig för länge. Men har du någon mer fråga som du... alltså, jag skulle kunna ställa jättemycket frågor, men som sagt, vi vill liksom inte... Ja, nej, men har du, kör du som du. Ja, nej, men jag tänkte framförallt att du ska få säga hur man kan kontakta dig, om man vill kontakta dig. Och får man gå in på Light at the Center, eller hur? Ja, alltså det är så. En gång i tiden tänkte jag så laddade jag ju det jobbet till Niklas som fick sköta mejlen. Mm. Och vi kollar ju igenom den givetvis sporadiskt. Så man kan gå in via hemsidan och jag tror att den går direkt till ett huvudmail. Jag tror det står på niklaslightcenterteam.se. Så det går absolut. Mm-hmm. Ja, det är nog det lättaste hittills. Jag vet inte om jag kommer omorganisera mejl och kontakter och sånt, men ett tag så vart vi totalt överösta av mejl. Och så vissa vill ju komma med förfrågningar om workshops, föreläsningar, andra vill berätta allting om sina liv och vad de har varit med om, och många vill ju ha tid. Och jag har sagt det, jag har ju en jättelista vad gäller tidsbokningar och jag betar av den periodvis så mycket jag kan. Så just nu är det väldigt mycket tryck. Men absolut, skriv gärna en tydlig ämnesrad så är det ännu lättare att sortera bland mig om det är något akut, helt enkelt. Jättebra. Alltså, det är så otroligt roligt att du har tagit dig tid och podda här med oss då, när du är så uppbokad. Jätteroligt. Men jag måste vara någonstans. Det är bara ibland blir man lite som en, tänkte jag se en yrhöna och vet inte riktigt vad man ska dyka upp och göra. Men jag måste säga att det är ganska smidigt ändå att göra det så här, för att då behöver jag egentligen bara dyka upp och jag kan svara på frågor, vilket jag faktiskt gillar. Ja. Så det funkar faktiskt väldigt bra. Har jag insett. Men man kan också se dig på YouTube. Där finns ju både på svenska och engelska. Ja, det kommer nog bli mer på engelska framöver, misstänker jag. Ja, så där kommer det sig? För det finns också ett tryck från, jag får jämt förfrågan, kan inte göra det här på engelska, och jag har alltid känt, eller
Jag ser ju vad jag måste göra, så jag vet att jag måste göra det. Ja. Jag tänker om, jag tänker om vi svenskar ligger bra till, så att du, nu kör du internationellt, så att, du, att vi börjar vakna. Nej, det var skoj. Ja, det kommer finnas för bägge. Ja. Man kan säga att jag ser när jag är klar med någonting och måste göra någonting annat, så jag följer liksom en inre karta där, kan man säga. Mm. Så jag kan se den inre kartan vad Sverige är. Och när det finns, kan man säga, grupper och trådar överallt, så att resten av processen sköter sig av sig självt. Mm. Så att det ger mig alltid en hint om vad som behöver göras och vad man behöver lägga in sina insatser. Så att, so far so good. Mm. Mm. Ja, men jättebra. Och vi tycker ju så fantastiskt att få vara med och hjälpa på något sätt. Ja, precis. Sprida, ja. Liksom. Sprida ut budskapet och att... nej, men och vi, man är ju... Man är ju ambassadörer för varandra liksom. Mm. Så vi försöker göra allt vi kan. Ja. På den planen vi har kommit, och, eller vad ska man säga, i den medvetenhetsfasen vi är i. Och jag känner också att det går, för mig personligen så tycker jag att det gått väldigt fort också. Så ibland så, ja, men jag kan förstå att det börjar snurra, för jag tycker själv att det man blir klarare och klarare med saker och ting. Renare beskriver jag det som. Det känns som att jag blir renare och renare och verkligen kan komma fram till den jag verkligen är. Och ta bort alla de här tankarna som stoppar mig, känslorna som stoppar mig, människorna som stoppar mig. Jag väljer att vara bland människor som du säger, det känns mer som soulmates liksom. Så beskriver jag det som. Att det känns som jag har de vännerna jag runt omkring mig är mer soulmates, så säger jag. Och sådana människor har inte jag haft omkring mig innan. Så jag tänker att det är ett medvetet val eller en uppvaknande på något sätt. För att jag inte vill bli stoppad längre. Jag vill liksom komma längre. Så... Nej, men du, liv resonerar med liv. Det är därför vissa som är känsliga som kommer ner hit, de umgås ju bara med djur och natur. För att de har för svårt att umgås med människor, för det är för mycket störningsmoment. De kan inte komma åt, de kan inte se själen där bakom. Nej. Så att... Det är en del i processen. Och just när du säger det här, att det känns som att du är lättare och lättare. Det är det här att du har städat bort allting. Jag säger att det är precis att likna som en städprocess. Plötsligt ser huset fräschare och fräschare ut. För man har städat bort det andra. Så det blir lättare och lättare. Och successivt så går det också snabbare och snabbare. Mm. Ja, jordens vår städning. Mm. Ja, vi vill tacka så jättemycket för att du tog dig tiden super. Och hänger med oss och pratar med oss, och vi fick ställa massa frågor och har varit underbart. Tusen, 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 tusen tack. Ja, tack jag själva. Det var ett häftigt upplägg faktiskt. Ja, det är så häftigt att kunna få se på varandra liksom. Och det hade ju inte varit möjligt annars kanske. Nej. Om det inte den här teknologin finns och fungerar så bra. Ja. Så jättekul. Helt sant. Mm. Ja, och lycka till med allt. Lycka till med allt. Och så, ja, ni också. Ja, tack. Vill vi tacka för oss på podden. Vi hoppas att ni har njutit av den här podden och att lyssna på den fantastiska Susanne. Och vi hörs och ses. Ja. Eller snart. Ha det så bra. Hej då. Tack.